Då har vi kommit fram till fjärde del om buddhismen. Och idag ska jag snacka om buddhismens olika rättningar. Så, buddhismens olika rättningar. För vi har ju snackat om Buddha. Vi har snackat om Buddhas lära. Och vad som skedde efter Buddhas sin död. Hur de samlade hans skrifter. Och det kom munkar och så vidare. Och så snackade vi också sist om kärnan i buddhismen, eller det som är grundlaget, fälles grundlaget för alla buddhister. Och vi kom fram till att det var Buddha, det var Dharma, det vill säga Buddhas lära, och så var det Sangha som var fällskapet mellan alla buddhister. Men på trots av denna fälles kärnan så finns det många lokala variationer. Och det finns två huvudrättningar. Den ena kallas för Theravada och den andra kallas för Mahayana. Theravada är också känd som den lille vogna och Mahayana som den store vogna. Det kommer vi tillbaka till vad det här är för något. Theravada är den äldste rättningen. Den kallas faktiskt också för de äldstes lära. Och de vidareför traditionen efter Buddha och de roser sig av att vara de som håller mest fast vid originalen. Då. De menar att de har icke... Det är inte någon kompromis. De håller fast vid Buddhas upprinnliga lära. Bland annat håller de fast vid Tripitaka, de här tre kurvorna med de här skrifterna. De har inte lagt något till det, men det är de skrifterna som gäller. Munker har en väldigt hög status. Och visst du är en munk som uppnår nirvana så kallas du för arat. Du får en egen ärestitel. Och orsaken till att det kallas för en lille vogna är för att i princip så är det bara munker som kan uppnå nirvana. Det är så pass vanskligt, det kräver så mycket ansträngelse och fokus och tid. Så att hvis du inte är munk så är det omtrent omöjligt att uppnå nirvana. Därför kallas det för lille vogna. Det är bara munker som får plats i den. Mahayana är den största rättningen. De flesta buddhister tillhör Mahayana-rättningen. Och där har man någon andra skrifter i tillägg till Tripitaka. Bland annat något som kallas för Lotus Sutraen. Och i denna rättningen så ser man på Buddha som en andlig vägledande kraft som på en eller annan måte är till stede. En munk som uppnår nirvana i den här rättningen kallas för Bodhisattva. Och en Bodhisattva, den väljer och bli i världen för att hjälpa andra att uppnå nirvana. Så den blir igen som en slags vägleder. Som ett slags andlig väsen, tänker jag mig. Och detta kallas då för den store vogna, för att man menar att alla kan uppnå nirvana. Det är inte bara munker som kan göra det här. Så, den store vogna, den har faktiskt flera underkategorier. En av de kallas för Vairayana eller också Diamantvogna. Den har någon kännetecken att man driver mycket med mantrar, meditation, olika kropps- och talövelser. Och de som är vägledare i den här kallas för Lamar. Och den allra överste ledaren heter Dalai Lama. Det är också en titel, Dalai Lama. Och han är samtidigt en slags politisk ledare för befolkningen i Tibet. Som är ett område ockuperat av Kina. En annan rättning inom Mahayana är läran om det rena land. Och där är det en figur som heter Amitabha. Som var en person som uppnådde nirvana, tror det var 200 år före Kristus. Och det sägs då att han har ett slags fredsrike. Och hvis man tillber denna Amitabha så kan man komma till detta fredsrike. Och poängen med detta fredsrike är att hvis du först har kommit dit så är det väldigt enkelt och därför att uppnå nirvana. Tredje är zenbuddhisme. Det kännetecknas också av meditation, olika pustetekniker, sträng disciplin. De som är vägledare där kallas för zenmästare. Nå, för att göra det här ända lite mer komplicerat så vill jag bara att du ska vara uppmärksam på att den här Vairayana-rättningen, den är så pass stor att den någon gång tälles som en tredje huvudgren. Det är alltså en underkategori under Mahayana. Men i någon gånger så vill du se att den blir nämnt på lik linje med Theravada, Mahayana
Och så nämner man Vajrayana som en tredje. Egentligen är den en underkategori, en del av den stora vagnen. Och sen en morsom ting till. I zenbuddhismen så är det en metode man brukar för att uppnå på en måte nirvana för att, när man mediterar. Det är att man vill pröva att undgå att tänka för mycket förnuftigt. Därför så ställer man gärna spörsmål av den typen här. Alla känner lyden av två händer som klappar. Men vad är lyden av en hand som klappar? Tänk på det. Och för att det är ett spörsmål som inte är, ger mening rent logisk, så är det en slags nyckel då för att komma förbi förnuften, och så ska man på något sätt tömma sitt sinn och tömma sina logiska tankar så att man kan uppnå nirvana tillstånd. Buddhismens utbredelse i Asien. I de orange områdena här, Tibet, Mongolia, så är det Vajrayana buddhister. I gula, Kina, Japan, Korea, Sydkorea, Nordkorea väl. Så är det Mahayana buddhister. Och i röda områdena så är det Theravada buddhister. Det är Thailand, Myanmar. Och antalet här, du ser det 20 miljoner i Vajrayana buddhister, 400 miljoner Mahayana buddhister och cirka 150 miljoner av den här Theravada varianten. Den lilla vagnen. Så, uppsummering. Buddhismens två huvudrättningar. Den äldste heter Theravada eller den lilla vagnen. Den största heter Mahayana eller den stora vagnen. Mahayanas olika rättningar. I Tibet finner vi Vajrayana eller diamantvagnen. Två andra viktiga rättningar är zenbuddhism och läran om det rena land. De allra flesta buddhister bor i Asien. Och det är plats till alla i den stora vagnen, och i den lilla vagnen är det kun plats till munker. Så, då ser vi om vi husker. Den äldste heter Theravada eller den lilla vagnen. Den största heter Mahayana eller den stora vagnen. I Tibet finner vi Vajrayana eller diamantvagnen. Två andra viktiga rättningar är zenbuddhism. Zenbuddhism heter det väl. Och läran om det rena land. De allra flesta buddhister bor i Asien, och det är plats till alla i den stora vagnen, och i den lilla vagnen är det kun plats till munker. Se där, det var det vi hade om buddhismen så långt. Det blir väl lite grann till i en eller annan video, men vi börjar att närma oss slutet nu. Så, tack så mycket för att du hörte på. Till nästa gång, ha det bra.